Amen. Vi sjunger nummer 22. Speciellt välkommen till alla våra medverkande, talare, sångare och musiker. Och det här förmedlar jag nu från de arrangerande föreningarna ELM i Ingelsträde och Ängelholm. Komma till Gud, bli hans egen och få hans nåd,
så finns inget hinder från Guds sida. Du är alltid välkommen. Herren säger själv, den som kommer till mig ska jag sannerligen inte kasta ut. Här finns då inget undantag. Vem som helst, den som vill, var och en, ja också om dina synder. Trots att han hade Guds egen gestalt gav han upp vad han ägde och lämnade allt. Han lämnade himlen, avstod sin krona, tog av sig sin mantel, drog av sig skorna. Med nakna fötter genom Jerusalems damm gick himmelens furste som ett offerlam. Han kunde ha segrat med styrka och makt, men valde att avstå sin ära och prakt. Han böjde sig ner och inbjöd till fottvätt för att ge ett exempel på att ge upp sin rätt. Vill du vara min vän, så kom, dra av dina skor. Den som tjänar en annan är i Guds ögon stor. Vi lever i fruktan och girighet här, rädda att mista det vi äger och är. Men ingenting går upp mot den frihet vi får när vi ger upp vår rätt och barfota går. Håller fast vid konungens löftesord, ödmjuka hjärtan ska ärva vår jord. På ödmjuka fötter går vi genom vårt land. Var plats vi beträder, han ger i vår hand. Snart hans verkliga skönhet vi ser. Vid hans fötter ska skapelsen då falla ner. Kom, låt oss hylla, från hjärtat sjung den lovsång som ärar vår barfota kung.